Vilket tal är störst? 2 gånger 4 eller 4 uppåt med 2? För att kunna svara på detta så räknar vi ut det. 2 gånger 4 är 8. Och 4 uppåt med 2 betyder 4 gånger 4. Och det är ju 16. Vilket är störst av de här två talen? Jo, då jämför vi dem. Vilket är störst? 8 eller 16? 16 är störst. För att svara på frågan så är 4 uppåt med 2 är större än 2 gånger 4. Vilket är störst av 1 uppåt med 6 eller 6 gånger 1? Vad betyder 1 uppåt med 6? Det blir ju 1 gånger sig själv 6 gånger. 5, ska vi säga 1, 2, 3, 4, 6. 1 gånger 1 gånger 1 gånger 1 6 gånger. Det kan ju inte bli annat än 1. Men 6 gånger 1 är ju alltså 6. Och vilket är störst då? Jämför vi dem? Jo, det här är ju störst. Så 6 gånger 1 är större än 1 uppåt med 6.